aldrig på trean. Prata då. Prata? Ja, dörra för igel. Nej, ja, dörra för igel. Varför inte pör det heller? Lång som fjolårsvintern. Daniel dörrar urander för att bör dig. Oj! Intervju med! Ja, hur kändes det där då? Ja, de missade igeln här borta. Här. Drar järnsexen på par femma. Sen igelputt som var 7 meter förbi. Det är ganska skönt att dra i en 2 meter för birdie. Jävligt. Tycker du? Sant. Jo, jag håller med om. Ja, bra. Bra. Tack. Hej. Hej. Lola. Lola Kvist. Åh, vilket fint slag. Bra Lola! Oj, oj, oj! Lålbert! Lålaklass! Lålklass! Bianca vinkar då! Hej! Vad kul att se er igen! Ska du skippa nu? Bianca! Åh, bra skipp Bianca! Jobba, jobba, jobba! Jättebra skipp! Bianca vinkar då! Är du glad? Lola glad? Fast det har inte gått så bra innan på det här hålet. Nähä. Då har vi Hanna Bergen. Hål 18. Hålla, vilket fin slag! Grymt Hanna! Får jag putta i den här nu? Hanna, vinka då! Hej! Nu ska Lola putta in birdie här va? Först ska Bianca... Jag sa det. Först ska Bianca Lola putta in birdie. Snyggt! Åtta slag! Ja. Och du är glad! Ja! Härligt! Då är Lola! Men jag kommer liksom in i skogen. Det var bra det där, Bianca. Lola, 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 Lola. Det var faktiskt det mesta slag jag har fått på hela rundan. Jaha, har du spelat en bra dag? Vad kul! Lola glass. En till. Så här har det gått hela dagen. Då blir det putt-träning hemma sen då, eller hur? Ja, Lola. Och så Hanna Bergen. Hanna Bergen, Hanna Bergen. Oh! Oh! Hanna Bergen! Berätta om putten. Bra. Var det svart bälte på den putten? Ja. Här då. Och så tar du tacka dina kompisar också. Lola. Tacka kompisarna. Tack. Så där ja. Hugs. Hugs. Bra. Huggingar. Och här sitter publiken. Och vinkar. Och ha det bra. Ja, tack för Årsta för den här veckan. Helgen. Vi hoppas vi kommer tillbaka fler gånger. Det är vackert här. Hej då. Hörde precis nu ska vi intervjua till TV. Jag ringer snart. Hej. Tjenare. Hur kändes det? Ja, jag gick banan på par. Jag missade en fairway och någon stackars green. Så det känns ganska bra faktiskt. 72 slag. Ja, det är skönt.
Du då? 96. Ja, om det är nära. Det var kul att spela med pojkarna också. Har du sett dem? Ja, jag har sett dem. Grattis. Tack så mycket. Hej.